ありがとうございます。よろしくお願いします。En krok. Kolla den ja. Var fin. Gör det. Ja, den sitter fint. Ja, då ska vi se. Där. Åh, hej. Kolla vad fin den var det för sig. Helsike. Kommer det något stort där nere? Ja du, det här är en... Vad fan är det? Vill han torsk va eller? Du, det är en stor jäkel du. Oj, oj, oj! Kolla den. Jävlar. Herre jävlar. Det var den största idag.